Hej allesammans, äntligen dags för en helt ny adventskalender för 2023. Rituals har numera inte bara tre stycken traditionella kalendrar, utan också den här, ett survival kit for busy men. Very busy of them. Och det här är alltså, zing zing, en 12 dagars adventskalender designat mer traditionellt towards men. Och det här är något helt nytt för i år. Jag har köpt den här på Rituals hemsida. Jag har också köpt en av de här kalendrarna till er, som ni kan vinna till er själva eller till er partner eller till whatever. Och det är alla regler för hur man vinner. Står i beskrivningen, det är bara att tävla i kommentarsfältet. Och det här är som sagt en 12 dagars adventskalender. Jag har exakt priset här, för att jag har behövt att smygkika på de andra Rituals kalendrarna för att de ser för fan identiska ut. Men den här är alltså ny för i år. Och den heter egentligen den ultimata presentboxen till män. Så de förväntar sig inte ens att männen ska gå in och köpa dem själva. Och det här är då för 1099 kronor kan den här bli er. Och vi ska se helt enkelt, det står lite små teasers på de här, men jag tänker att jag läser dem inte. Ser ni dem så ser ni dem, men vi öppnar den här. 1099 kronor alltså. Och vi ska öppna den här. Tävla här nedanför. Och nu vet du vem jag är. Margisen heter jag, Margareta Gräs, mer bestämt. Det är mitt fulla, lagliga namn. Eller tekniskt sett så är mitt fulla lagliga namn Anna Margareta Lillegräs, men jag heter Margareta. Så här år köpte jag en jävla massa adventskalendrar för att ni ska kunna ta det bästa beslutet vad ni ska handla. Och idag har det slagit sig på Rituals manliga 12 dagars. Låt oss se vad som gömmer sig här i. I lucka nummer 1 så har vi Anti-Dryness Body Lotion. Sportserien är Rituals, vad ska man säga, mansserie. Alla produkter på Rituals går givetvis att användas utav män, och de gör också det. Men det här sportserien är liksom den som är framtagen för att attrahera den manligt kodade gruppen utav människor. Och det här är en body lotion som luktar dubbeldusch. Eller spridis, body lotion. Jag har precis innan det här, klockan är mitt i natten, jag har också precis innan det här öppnat liksom tre andra Rituals kalendrar, så att säga att jag är trött på detta, det är ett understatement. I lucka nummer 2 så står det shower power. It's a duschgel och det är bam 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 homie, alltså shower foamet som är framtaget med cedarwood komplex, vitamin E komplex för, you guessed it, the men out there. Och den här luktar faktiskt mycket gott, den här som heter homie. Man säger säkert homie. Men homie, alltså mannen i våra liv. Och Fredrik har en liten sån här i duschen just nu. De är jättegoda tycker jag. Jag vet att Fredrik kommer tycka om den här. So it's his. I lucka nummer 3 så ser det ut som att det är en spoiler på att det är doftpinnar. Jag vet inte om det är det, men jag gissar det. Stick with it. Alltså doft. Oh, det är lyxförpackningarna. De har två varianter. Det här är, oh, precious amber. Den luktar så gott. Den här kommer behöva vara kvar i vårt gästbadrum. Den här luktar väldigt, väldigt amber. Alltså den är rökig, sexig, verkligen i brist på bättre. Jag hatar egentligen att säga kvinnligt och manligt och så vidare, för vem fan bryr sig nu för tiden? Vem bryr sig, punkt. Och vem bryr sig? Men de är ju manligt kodade liksom. Så är med det. Det suger. Jag ska komma på bättre ord för manligt och kvinnligt och hit och dit, men den luktar väldigt. Den luktar väldigt mycket man, den luktar jättegott. 4. Och i lucka nummer 4 så har vi, ooh, har de något annat än dubbeldusch på mansavdelningen? Jag måste säga att jag faktiskt inte har så jättebra koll på de manliga delen utav Rituals. Men det här är deras Cedarwood Strengthening Caffeine Shampoo. Oj, den här var riktigt god, måste jag säga. Wow, den luktar jättegott. Den ska vi se om Fredrik vill ha också. I like that, jag hoppas också att vi får. Alltså jag vet att inte alla använder det, men Kara borde givetvis också använda balsam och så. Alla som har hår liksom. Så jag hoppas att det kommer ett balsam också. Det gör det säkert inte, men kul. Riktigt bra storlekar hittills, det är nog doftpinnarna. Fortsätter det så här så är det här en mycket bra kalender. Lucka nummer 5. Vi har fått deras sea salt, eller? La Essentiel. Det är alltså en parfym. Ska se här. Jag ska nog faktiskt bryta den. Jag ska bryta den lite försiktigt och hoppas att det doftar. Ja, det gör det. Jo, den här skulle jag kunna tänka mig kvar.
själv. Väldigt härlig och fräsch. Jag hoppas att Fredrik gillar den, för den här gillade jag verkligen. Han ska få titta på dem sen och se vad han vill. Och jag vet att ni kommer fråga mig, nej, han vill inte vara med i videorna, bubbisar. Han gör sitt bästa, han är med i en vlogg och lite här och var och så, men han vill inte sitta här och öppna kalendrar. It's not his thing. Lucka nummer 6. I lucka nummer 6 så har vi, oj, vilken stor 24 hour antiperspirant spray, alltså deodorant på liksom psh, psh. Och han luktar också jättegott. Gud, jag var så negativ för att jag trodde att alla duftade så här, ni vet, mansgrina. Dubbeldusch med de här, luktar jättegott. Hoppas att Fredrik också gillar doften på dem. Så kan han behålla alltihop. Han är så, jag har redan köpt den liksom. Han kan få den. 7. Lucka nummer 7. Keep your cool. What are we keeping cool? Ah, cooling shower gel. Det här är väl dubbeldusch doften dock. Därför det kanske gillar den. I don't know, man. Dusch, fan vad de ska lukta gott. Ingen svett, ingenting vet ni. Fan, de ska lukta riktigt gott, karlarna. Än så länge måste jag säga, jag är faktiskt jätteimponerad av den här. Som ni har märkt kanske om vi tittar på de andra rituals-videorna och sånt. Jag har varit superimponerad i år. Men det här är bra, det här är riktigt bra. Den här är stor chans att jag kanske köper en sån här till min lillebror eller så. Det här är shave cream ifrån Hoey också. Och det är alltså rakkräm. Mmm. Luktar jättegott, jag gillar verkligen. Det här är ginseng i den här. Mild och caring shaving cream. Fredrik har ju skägg. Men någon gång lite då så får han för sig bara raka av allting. Så jag vet inte om han vill ha det, men han får om han vill. Tycker ni att det går fort? Ja, ja. Om det är karar som tittar på det här, då vill de bara berätta! Berätta vad du vet, och så fortsätt. Ja, men jag lovar. 9. I lucka nummer 9. Anti-dryness hand lotion. Väldigt snygga förpackningar. Bara fullstorlekar hittills, eller? Typ. Åh, det luktar också jättegott. Cedarwood är vi tillbaka på. Very sexy, of course. Massaging the hydrating lotion into your hands to keep them moisturized. Vilken bra instruktion till karlarna. Hur använder man deodorant? Tro mig. Det finns karlar som inte kan använda deodorant. Ett ljus i den här, för den här är tung som fan. Det är ett stort ljus. A life filled with wonder is a wonderful life. Är det här från Jing-serien eller? Ritual Hammam är det? Ja, det luktar ju verkligen nu när jag vet om att det är Hammam. Jättefint ljus också. Det där blir också definitivt en spara till. Jag brukar spara alla doftljus typ från adventskalendrarna. Jag gillar att göra såna här gåvor, ni vet. När man ska bara gå över, du vet, istället för en blomma så brukar man få upp typ ett doftljus, en handkräm och en lite så här lite cellofan. Det tycker jag är fint. Och jag sparar därför alla doftljus, även såna som inte jag själv älskar, eller jag behöver inte ha alla kvar. Men den här var supertrevlig, så jag hade antagligen behållit den oavsett. Men den är jättehärlig, den kommer vi definitivt att dra igång. Det är 2 luckor kvar, jag kan redan säga att jag rekommenderar den här. Jag behöver inte ha de sista 2 luckorna ens. Den här är jättefin. Det här har de gjort ett fantastiskt jobb på. Så här borde alla deras kalendrar se ut. Lucka nummer 11. Oj! Men gud! Jag visste inte ens att de hade såna här grejer. Vi ska se här nu då. Det här är alltså glasflaska för övrigt. Very lax. After workout muscle ease body spray. En relaxing magnesium spray. What is this madness? Det står i alla fall. Spray over the body and massage well into skin to stimulate absorption. Can be applied later for extra effect. Apply 30 minutes before bed to promote a relaxing and restful night's sleep. Luktar det gott då? Åh, jävlar. Väldigt, ni vet så typiskt, du vet, manligt. Om ni tar en vanlig, random manlig parfym på Kicks liksom. Under manshyllan liksom, så doftar den så. Men luktar gott. Jag är så imponerad. Jag visste inte ens att de hade de här grejerna. Jag måste ta mig till en Rituals butik snart. Känns som att det var alldeles för länge sedan. I lucka nummer 12 så har vi fått. Åh! Jag pratade om det tidigare idag att vi hade en sån här. Alltså jag har fått en annan doft i en av de andra. Oj oj. Kalendrarna. Och det är den här vi har i bilen. Det här är alltså car perfume holder. Och det här är leather och patchouli. Den här luktar jättegott. Och det här är då en sån som man bara sätter fast liksom. Så att det doftar gott i bilen. Och vi fick en annan i en annan kalender idag. Som jag sa, den här får vi ha sen. Men den här är jättegod, så den här kommer vi definitivt att
spara. Det här är också sån här sak som jag älskar att spara från kalendrarna. För det är också en perfekt gå bort gåva tycker jag. Det är inte så, jag använder inte de här produkterna för att ge bort till någon i födelsedagspresent. Men typ så här, gå bort gåvor 100%. Och wow, den här kalendern rekommenderar jag jättemycket. Det här är ändå de bästa manliga adventskalendrarna som jag någonsin har öppnat. Jag är jätteimponerad verkligen. I'm excited about it. Mycket bra, det ska bli kul. Fredrik får ta vad han vill där imorgon sen när han har vaknat. Tack för att ni kikade på dagens video. Jag hoppas att ni gillar den här. Glöm inte bort att tävla om en sån här exemplar nere i beskrivningen. Superkul om ni tävlar. Glöm inte bort att kika in de andra rituals-videorna. Och sen så syns vi förhoppningsvis i nästa video. Och det kommer många adventskalendervideor i veckan som kommer.